En motorcyklist i 65-årsåldern har skadats i en krock med en personbil med släpkärra utanför Kristinehamn. Mannen är förd till sjukhus i ambulanshelikopter. Olyckan inträffade strax efter klockan 9 på riksväg 26 och enligt Mats Sjölander, som är insatsledare på räddningstjänsten, är MC-föraren allvarligt skadad. Också den kvinnliga bilföraren togs till sjukhus, men hon uppges inte vara fysiskt skadad utan mer chockad. Olyckan orsakade också stora trafikstörningar på den aktuella vägen i samband med att motorcykeln behövde bärgas. Men vid 11-tiden kunde vägen öppnas igen.